pennband eller någonting. Mm. De hjälper med bilen, jag vet inte. Spänna fast den så att den inte lossnar från stativet. Så man vågar liksom filma lite sådär utanför tåget. Säg hej. Säg hej till publiken. Stammar jag bara för att göra mig nervös. Jag filmar. Vill du ta Milky Way? Ja. Är vi inte framme snart? Är vi inte framme snart? Ja, vi bor där. Eller fyran bor där. Där bor fyran. Okej, i skolan. Skolan, det är en gammal boende där. En liten bobe. Ja, titta där. Sitt fint. Matten var kom där. Är det vänstertrafik här? Vill du åka baklänges eller? Det är centrumtrafik. Det går i centrum. Spring, följa ut bilen. Okej. Jag fixar på stolpen. Oj. Jag missade en fyllekörning. Man måste ju köra först innan man får fylletäcket. Ja, visst. Tog du med köttet? Kan ju köra före Christian och visa vägen. Kan gå efter. Ja, men jag är före dig. Är säker på det? Låt mig tänka. Det är tur att det är mjuka gummi. Fasta kottarna. Ja, men det är inget synd om dem. Maskarna då? Va? Maskens vänner. Vad kul, du gjorde den. Mm. Här är er på krogen. Ja, jag förstår det. Glömmer aldrig den gången när Jonas och jag drog till sjöbacken en gång. Okej. Okay. Fick åka på rullator. Jaha. Till, ja, krogen där då. Jaha, ja, krogen. Okej. Okay. Det var fint hus till vänster. Där ja. Filmar du bara för att du ska hitta hem sen? Ja. Det är därför du filmar. Precis. Om jag skulle sova så kan du följa vägen. Jag brukar följa vägen. Säker på det? Här var bensin lite billigare faktiskt. 11,94. Ja. Om du läser på skylten där då. Mikropris. Ja, blankt, punkt, blankt, blankt. Man stoppar in priset i en mikrovågsugn. Ja. Då blir det mikropris. Jag fick ett meddelande nyss, men jag kan inte läsa dem om jag filmar. Jag sluta filma. Varför då? Du kan filma så mycket. Fast inte jag. Du kan filma 60 minuter. Fina vinjer, där på backen. Den får jag efter oss. Oj. Akta trottoaren. Ja, det var ingen mening. Ja, just det. Vadå just det? Nu känner jag igen mig. När vi åkte. Nej, men Malin på ett nytt hus. Jaha. Okej. Okay. Hur kan du känna igen dig då då? Det var lite likt bara. Ja, olikt.
kanske var mycket rolig. Åh, vad jobbigt att bromsa. Har du ingen handbroms? Jo då, nej. Fotbroms. Nej. Oj. Det är jobbigt att hålla igen. Jag får byta tröja. Funkar fotbromsen? Kommer du ihåg trollskogen där med trollen? Den här trollen alltså. Nej, det var...